Hej på er och välkomna till en ny video. Hjälp, det ser ut som att jag verkligen inte har någon topp på mig. Och gissas. Idag så ska jag göra en liten sit down video, en sminkvideo. Jag har sett fram emot här supermycket. Och jag kan börja med att säga att jag är ju lite förkyld. Så att andningen är lite tung. Lite snuvig. Men alltså jag tänker att alla är ju det nu, känns det som, i den här tiden på året. Så då kan vi vara tillsammans istället för att jag inte ska filma och lägga upp en video. Och jag kan ju också säga att, alltså ser ni nu vad jag menar med att det ser ut som att jag har brunt och sol på mig fast jag inte har det. Alltså kolla mitt ansikte, det är helt vitt. Här är jag brun. Mår skit. Jag fattar inte varför jag inte blir brun i ansiktet. Men idag så ska vi göra en video. Nu pratar jag för mycket. Idag så ska vi göra en video där vi provar den här lilla grejen. Detta är Meroda. Jag vet inte, nu sa jag det väldigt svenskt, men Meroda kanske. Changing Foundation. Den här har ju gått viralt på TikTok under ett tag. Jag har ju sett den och tänkt på att alltså det där, that's some bullshit. Alltså det är det jag tänker, och jag vill jättegärna prova den helt enkelt. Så det är det vi ska göra idag. Det kom ju upp hela tiden olika typer av såna här reklam på TikTok och så. Och då har ju den här kommit upp. Vi kan ju kolla på den reklamen först. Detta är 6,29 anledningar hur denna vita foundationen kommer att ändra ditt liv. Den anpassar sig till din unika hudfärg. Foundationen täcker dina oenheter och röda nyanser. Där sitter SPF 15 i den. Den sitter kvar i 16 timmar. Den passar till känslig hud. Foundationen är återfuktande. Den är 100% vegan och testas inte på djur. Den är helt vattentät. Och foundationen känns så tung på huden. Tjejer, tro mig, Meroda är värd att testa. Ja, det låter ju som ett mirakel. Jag ska börja med att lägga lite lip oil. Detta är från Charlotte Tilbury. For those crusty lips. Älskar hösten. Jag tänker vi tar och öppnar upp den här lilla grejen då. Nej, vänta, ska vi börja med att göra mina ögonbryn? Innan vi öppnar upp den här, för att med ögonbrynen behöver sitta en liten stund. Nämligen. Och så har jag den här stolen också. Alltså jag orkar inte. I'm such a professional makeup youtuber. Okej. Så det jag ska börja med är att använda den här. Detta är Depends Brow Lift Illusion Styling Wax. Det här blir nog andra gången jag använder den. Jag har provat många olika sådana här typer av brow lift effekt produkter. Har inte riktigt hittat någon som jag är såld över. För att jag har ju problemet med att, alltså mina ögonbryn, de sticker ut väldigt mycket från huden. Jag vet inte om ni ser, om jag håller det, ser ni här hur det sticker ut. Men också att det släpper väldigt fort här inne speciellt. Alltså det håller väldigt bra på utsidan, men inte på insidan av ögonen. Eller ögonbrynet. Så det är ju inte jättekul. Och nu håller jag då helt enkelt på att prova den här. Jag kommer länka alla de här produkterna jag pratar om och så visa i den här videon. Men alltså grejen att med sådana här typer av foundations, det dyker ju upp sånt, alltså några år emellan. Och ja, jag har ju alltid tänkt att det är bullshit, vilket jag fortfarande tycker att det är. För grejen att, alltså det här är inte första gången något sånt här har dykt upp. Ett tag så var det ju typ när L'Oréal Paris släppte deras vad var det, typ så här Changing CC Cream, eller vad sjutton var det, var många år sedan när jag var liten. Och alla bara, wow, den ändrar sig till ens hudfärg, wow. Men alltså, det där funkar liksom inte. Alltså den ändrar sig till en typ light, medium färg. Så när vi som har ljus hud använder den, då blir det så här, wow, den ändrar sig till sin hudfärg. Men tar en med lite mörkare complexion och provar den, så funkar inte det överhuvudtaget. Men det är bara för att vi är ljusa. Nu är det tillbaka igen, och då får jag väl ta och prova det helt enkelt. Och alltså det känns så deprimerande hur snabbt det har blivit höst. Alltså det är verkligen från en vecka till en annan. För jag har ju bytt stall nu, och jag har stått där i en vecka. Alltså för en vecka sedan så red jag runt i t-shirt och det var skitvarmt. Nu höll jag på att frysa ihjäl häromdagen, så att jag har gått och blivit förkyld. Alltså, det är inte okej. Alltså det är inte okej. Alltså den släpper ju här inne, det är det jag inte kan begripa. Jag blir irriterad.
Okej, så nu har jag gjort mina ögonbryn. Och nu är det dags att öppna upp den här lilla pärlan. Eller det vet vi inte än om det är en pärla. Det kan vara en liten sur uppstötning istället. Nu ska vi se om vi kan få upp den här. Den här kostade då alltså 299 kronor. Sen så var det typ att jag hade någon, det fanns sådana här 10% rabatt på ditt första köp. Så då fick jag lite billigare. Ja, den här satt ju som berget. Så. Här har vi den. Okej. Här har vi den. Alltså ändå en rätt snygg förpackning måste jag säga. Matches skin color and texture perfectly. Fair to medium skin tones. Där fick vi svaret på det. Så att den kommer inte funka för alla. De har ju gjort en sån här färg som är lite så här emellan. Så att den kan funka lite åt båda hållen. Ja, så att där har vi debunked the theory. Här har vi den. Ja, ni ser ju här. Nu har den blandats ut. Ser ni hur ljus den är? Den är som är för ljus för mig. Ser ni min hand? Alltså den här ska ha på mitt ansikte. Förstår ni det här? Alltså, va? Ja, mitt ansikte är ju ljusare än kroppen. Så vi kör väl på det. Jaha, okej. Men den kändes väldigt krämig. Ska jag inte ljuga och säga. Det var det faktiskt. Okej då, jag tänker att vi kör med en borste. Alltså jag är lite tveksam. Jag tänker att jag börjar med en borste. Och sen så blandar jag ut med en beauty blender sen. Tror jag. Åh, det är fullt med katthår. Härligt. Ja, nu ser ni här. Nu har den blandats ut till färgen som var på handen helt enkelt. Så att den är ju inte för alla hudtoner utan den är ju verkligen en ljus foundation när den har lagts på. Och sen så kommer man ju kunna liksom typ bronsa upp lite och så här om man har lite mörkare. Men ja, det är ju inte matches skin color perfectly. Så att säga. Men, alltså, de är ändå rätt fin, alltså texturen. Jag såg på hemsidan att de faktiskt har en vanlig foundation också. Men det är inte den som har blivit hypad liksom. Så att är den samma formula så tror jag att den kommer vara väldigt trevlig. För att jag menar, det är inte värt att köpa den här foundation om man inte är väldigt ljus i hyn liksom. Nu när vi har zoomat ut lite så ser ni ju. Vi kan ju prova liksom och lägga lite här och se. Den kanske blandas in. Vem vet? Nej, ni ser ju. Det är ljust. Sen kan jag ju blanda ut den. Den är ju ganska, alltså den är inte jättefulltäckande. Så att då när man blandar ut den så smälter den ju in lite grann. Men som ni såg, den är ju ljus liksom. Här har vi en liten inzoomning. Alltså jag tycker faktiskt att den ligger väldigt fint. Alltså jag ska inte ljuga. Den ser faktiskt väldigt fin ut. Lätt på huden. Den är inte fulltäckande vilket jag tycker är nice. Så att ens egna hud liksom lyser igenom liksom. Mm. Alltså. Och den har typ lite glow här. Jag ska se lite här hur den beter sig när jag lägger lite annat smink. Över, typ så här concealer ska jag lägga. Jag såg också att de hade en concealer nu när jag tänker efter. Det kanske man är sugen på att prova. Alltså det här glowet är inte tråkigt alltså. Det ska jag faktiskt säga. Detta contourstycket är från Charlotte Tilbury. Jag tycker den är skitnice. Den är lite kallare i tonen, vilket funkar bra då till contour. För att en contour ska ju vara lite kallare liksom. Medan en bronzer är mer varm. Jag ser att många beställer via ASOS. Men det behöver man inte göra. Alltså deras hemsida. Alltså jag, när jag beställt därifrån har jag fått det på typ 2 dagar. Skitsnabb leverans. Alltså ser ni hur stor den är? Alltså den är gigantisk.
Det är Anastasias puder i vanilla. Alltså ni ser. Den är väldigt ljus. Too light, no. Nu behöver vi då bronsa upp detta lite grann. Jag kör på min Kaja palett för att den hade jag nära till hands. Så, mycket bronzer senare. Så tar vi lite setting spray. Detta är en dupe på Urban Decay. Så detta är från Elf istället. Lite rouge. Så här har vi det just nu. Alltså jag tycker ändå att den är lite liksom mattande. Men ändå att den ändå har det här glowet kvar. Jag har inte lagt någon highlight. Så alltså jag gillar det för att det kan vara liksom så att den har glowet fast den liksom håller sig kvar. För att det stod ju att den skulle, eller de sa ju att den skulle hålla i många timmar. Vad var det, upp till 16 timmar? Så att jag gillar det liksom. Sådär, det blev faktiskt en väldigt fräsch look. Alltså sjukt ändå att jag kan se så här fräsch ut för att vara förkyld. Det är ju ett betyg, ett bra betyg. Lite röda ögonen, men det får man stå ut med. Här har vi helt enkelt the finish result. Och jag gillar det. Alltså jag gör det. Det ser riktigt fräscht ut. Jag är väldigt impressed. Alltså det är dock ett ganska dyr foundation. Alltså 300 spänn, det är ju liksom uppe i alltså high-end klassen. Och liksom det här märket, I never heard of it before. Så det känns väldigt sjukt att de har ett sånt högt pris för något märke man aldrig hört talas om innan. Så alltså, även för jag gillar det, jag tycker att den ser väldigt fräsch ut. Det känns som att den kommer sitta länge. Men det känns inte som att jag kan rekommendera den, för att den är ju inte inkluderande. Alltså vi såg ju när jag la den här att den var ju jätteljus, och jag, alltså jag är en väldigt ljus människa som det är, så att folk som har mörkare complexion än vad jag har inte kan ha det här, alltså det är ju väldigt fel. Jag ska ta och gå in på deras hemsida, hur färgrangen är på, för de har en foundation som inte är som den här då. Här har de ändå en bra variety av nyanser. Så att jag hade ju gärna velat prova en av de här. Jag hoppas i så fall att det är samma formula. För att jag känner att jag hade gärna velat ha en lite mörkare nyans för att det ska matcha in här. För jag måste verkligen bronsa upp ansiktet väldigt mycket för att det ska liksom gå ihop med resten av kroppen. Och jag ser att den foundationen, den kostar 250. Medan den här kostar 299. Så att jag ska klura på den lite och kanske klicka hem. Om vi tar och ställer oss i solljuset. Ja, nu är jag ju röd i ögonen så jag ser typ inte ens viewfindern. Det var i alla fall väldigt kul att få testa den här foundation, för att jag har ju bläddrat förbi den här reklamen väldigt många gånger på TikTok. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att jag provade den. Och snälla ta och berätta om ni vill att jag ska göra fler videos där jag klickar hem saker som jag stöter på TikTok som verkar kul och ja, som jag blir sugen på att prova. För då gör jag jättegärna det. Mer sminkvideos om ni vill det. Det är kul tycker jag. Så ta jättegärna och gilla den här videon om ni tyckte om den. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!